Ja, då sitter jag här med Lina Tomsgård, Sparbankstiftelsens Sjuhärads sociala mediepris 2014. Ja, vem är du, Lina? Kan du berätta? Jag är en sociala medier-galning som startade Rättviseförmedlingen för 4 år sedan och som för ungefär en månad sedan lämnade Rättviseförmedlingen. En ideell förening för jämställdhet och mångfald som hjälper till att ta reda på människor som medier och andra har svårt att hitta för att de kanske inte är män med kritisk bild. Nej, och du har fått pris här nu. Hur känns det? Klassiska frågan. Helt fantastiskt såklart. Har du hunnit reflektera någonting över det? Nej, ja. Det är för osannolikt för det är så väldigt mycket prispengar och det är en sån fantastiskt fin ära eftersom juryn är så oerhört kompetent. Så jag är fortfarande lite i chocktillstånd, men för mig kändes det självklart att de här pengarna behövde fördelas vidare till människor som jag vet kanske just precis nu behöver lite support. För att det här med att jobba med sociala medier är ju å ena sidan gratis, men å andra sidan så kostar det otroligt mycket i tid och engagemang. Och när jag hade startat Rättviseförmedlingen för 3,5 år sedan så fick vi ett stipendium på 20 000 kronor som gjorde att jag orkade vidare. Och de 20 000 kronorna se till nu att ge vidare till ett gäng som heter Street Gallis som jag tycker är fantastiska. Och resten delar naturligtvis med alla mina kollegor på Rättviseförmedlingen. Har du någon idé om vad du ska göra med prispengarna? Det var väl det. Ja, men de pengarna som du tar till dig själv, du pratar om någon bok och grejer. Ja, precis. Jag har drivit kanske en kampanj som heter Tacka ja, som betyder att jag försöker se till att kvinnor tar plats i media där de inte eller de annars är underrepresenterade. Och sen startade jag en kampanj som heter Tacka nej som skulle ställa att männen kanske skulle tacka nej till olika sammanhang för att se till att kvinnor kunde ta plats istället. Jag tror att jag har tackat ja så otroligt mycket de senaste 4 åren att jag nog skulle må bra av att faktiskt ta det lite lugnt. Och nu kanske jag har råd att göra det lite mer utsträckning så jag kan vara hemma och skriva och jobba vidare med nya projekt. Och vår konferens vänder sig till politiker och sociala medier. De här begreppen sociala medier och politik har ju kommit för att stanna. Kan du säga någonting om varför politikerna ska komma på konferensen i Borås den 6 maj? För att i sociala medier pågår konstant politisk debatt, politiskt engagemang. Det kanske inte är partipolitiskt, men det är ett engagemang och det är samhällsutveckling och det är samhällsförändring. Så vill man förstå hur folk där ute lever, vad de tycker och vilka frågor de tycker är viktiga, så ska man behärska sociala medier. Och man kanske ska se till att avsätta till och med lite pengar till de inspiratörer och entreprenörer och individer som sätter igång sådana här projekt för samverkan och samarbete för att se till att samhällsutvecklingen går lite snabbare. Jag tror att det kan bli väldigt intressant och lärorikt för politiker och där. Okej, vi tackar Lina Tomsgård för detta och vi ses den 6 maj. Vi ses då. I Borås.